Välkommen till Lunds universitets digitala bokmässa. Jag heter Martin Degrell. Inom fotbollsvärlden är ritualer och myter viktiga för att skapa identitet och historia. Etnologen Katarina Härd har skrivit en avhandling om detta som heter We Can Make New History Here, Rituals of Producing History in Swedish Football Clubs. I detta samtal pratar hon och jag om tillhörighet och uttryck på och omkring fotbollsarenan. Och jag började med att fråga Katarina om vilken roll den spanska fotbollsspelaren Pichi Alonso hade i tillkomsten av boken. Alltså, när det kom annons att det är möjligt att söka doktorandtjänst inom den nationella forskarskolan i historia. Så sen jag pratade lite med folk och de var, ja, det jag såg, men det måste vara någon historisk inriktning. Och jag tänkte, men hur? Jag kan inte bara typ skriva om fotbollshistoria, det är inte min grej. Men sen kom jag ihåg den här lilla händelsen när vi tittade på cupfinalen och det var i Malmö, det var mellan Malmö och FFO, Göteborg, IFK Göteborg. Och det var lite folk, kanske 3-4 tusen, alltså mest av stadionen var avstängd. Och det var november, det var kallt. Lite entusiasm man kan säga. Och sen jag var där med en bekant. Och sen det var den här lilla flagga med text Pichi Alonso. Och han frågade, vet du vad är Pichi Alonso? Och jag sa nej, ja, nej. Så han förklarade att Pichi Alonso spelade i Barcelona. Och han spelade där när Barcelona mötte IFK Göteborg i semifinal. Jo, och det var Europa League då, om jag kommer ihåg korrekt. Och de förlorade första matchen i Sverige. Det var 3-0 och man säger att det var typ med 40 000 som tittade. Men sen Pichi gjorde hattrick i Barcelona på revanschmatch. Och sen det kom till straff och IFK Göteborg gick inte till finalen. Så den här liten text var att håna helt enkelt IFK Göteborg. Alltså den här killen gjorde att ni gick inte i finalen. Och just det hur mycket man måste veta av sin historia och deras historia och sen europeisk kontext. Och komma ihåg det här namnet och göra det till något slags vits men lite ironisk och ha den på flagga. Det var så komplex. Så jag tänkte att det skulle man titta på. Hur man använder sådana typ symboler och personer. Ja, för det är ju en otroligt obskyr liten detalj som någon då har bestämt sig för att det här ska vi lyfta upp och verkligen håna våra motståndare. Men det är många sådana, att det är namn eller något händelse så en liten grupp kommer ihåg. Så det är typ, aha, vi vet. Så vi är, inte kanske bättre, men vi tillhör någon slags gruppering eller generation. Det är vår grej. Och det är då ett av många sätt som du kommer in på i boken, att sätt att skapa den här historien, skapa en identitet kring då klubbar i första hand. Det är ju klubbarna som du undersöker. Du ställer ju bland annat frågor om vilken är historiens roll i klubbarna och hur producerar olika grupper som är knutna till klubbarna historia. Kan du berätta något om den metoden du hade? Du följde och intervjuade olika individer som är kopplade till 4 svenska klubbar, AIK, Djurgården, Malmö FF och Helsingborgs IF. Jag driver på etnografi helt enkelt. Så intervjuerna är det mest populära skulle jag säga. Och jag måste säga att jag hade väldigt lite problem att hitta folk att prata med. Så även när man försökte kontakta klubbarna så det var typ, jo, vi kan prata, ingen problem.
till och med till slut när det var lite att folk tipsade folk, så jag fick ibland typ e-mail, like, hej, du skulle prata med mig, jag vet grejer. Och det här, det var fantastiskt. Men också jag gillade, alltså jag hade tur att kunna skugga folk, hette det, shadowing. Så, ja, så, det som, så jag följde 4 personer under, nej, 6 personer under 6 olika matcher som de som jobbade på de 4 klubbarna. Och det var så, alltså oftast så jag hade lite officiellt inofficiellt roll och jag gick efter dem. Så det var typ bara typ, ja, så nu ska vi hit så du kommer med oss, eller typ stanna här, vi bara typ hämtar någonting och sen så. Och det var mycket givande och jag hade en dag till Stockholm där det var lätt 6 timmar, för jag kom före matchen, för det var derby, så de hade inte tid före. Så okej, okay, så nu börjar vi och sen matchen blev längre för de hade bengaler, så det var uppehåll. Och sen efter matchen också, så jag var totalt slut och trött och så vidare. Men det var jättebra material att kunna se hur man rör sig under matchen. Vad hände där? Den här komplexa diskussionen som pågår hela tiden. Så det är våra olika supportrar, sen det är borta supportrar, sen det är polis, sen det är vår egen säkerhet, sen det är ja, vår folk, deras folk och sen pressen kommer. Och ja. Så det här har varit jättefint. Och sen jag gjorde många observationer och för att jag bor i Malmö så lättast att se olika klubbar var att gå på borta plan. Så jag förlorade många matcher mot Malmö. Med många olika klubbar. Men det var också väldigt intressant. Och sen jag pratade lite med polska journalister faktiskt. Och de kunde inte tro att det var så lätt att bara köpa biljett och gå på bortaplan. De sa, då skulle du inte kunna göra det i Polen. För det är supportrar som har kontroll över hur kan köpa biljett. Så de var typ, wow, men det är öppet och fantastiskt att man kan bara typ köpa det på nätet. Och det kan man säga, att jag hade väldigt tur att kunna göra så mycket. Hur kom det sig att du valde just de här 4 klubbarna? Du bor i Malmö, så då är det naturligt att det blir Malmö FF. Men vad var anledningen till Djurgården, AIK och Helsingborg? Jo, det den här frågan som kom från början. Varje seminariet så kom den här, varför de 4? Med Malmö jobbade jag lite tidigare. Jag skrev min masters om dem. Och vi hade lite kontakter som min handledare sa, och sa, tappa inte det, för det är väldigt bra resurs. Så vi började med Malmö. Och sen när man skriver historia i fotboll, så man kan inte skriva ensam. Du måste ha någon partner att diskutera med. Och sen, den enda som kan diskutera med Malmö här i regionen, det är ju Helsingborg. Det är ju Skåne derby. Så vi tänkte prova här. Och första idén var att gå typ uppe vid kusten och kanske gå till Halmstad. Att ha typ 3. Men sen pratade jag lite med folk och någon sa att typ, men du måste gå till Stockholm. Alltså där, det är intressant i Stockholm, och just den här man har en annan typ dialog, ja, mellan huvudstad och sen om man säger provins, eller typ ja, Skåne, Stockholm och just den. Och ja, igen, det skulle inte vara för stort, så okej, okay, så kanske 2. Och just det, just när jag började så får folk ofta fråga, varför inte Hammarby? För Hammarby var inte allsvenska när jag började. Så det var ganska lätt. Så jag frågade AIK, är det okej att jag kommer på torsdag? Och de var typ, jo, absolut. Och det var samma med Djurgården. Så de var väldigt öppna och det var aldrig någon problem att jobba med dem. När vi pratar om de här som ligger i titeln då, We can make new history here, då pratar man alltså egentligen framåtblickande, eller hur? Alltså det handlar om att skapa ny historia till skillnad från gammal, men den bygger på den gamla. Kan du reda ut de begreppen lite grann? Alltså den här nostalgi som finns, det är ganska pragmatiskt, ja, på så sätt.
Och jag gillar den här citat väldigt mycket just för att det är så, alltså det är nästan en oxymoron, alltså ja, vi ska ha en ny historia. Men det är inte så många kontext som man hittar nu i samhället där man vet att kanske nu kommer att hända någonting på söndag som vi kommer att komma ihåg för evigt. Att det blir någon fantastisk mål, att det blir någon typ krigande situation, att det blir någon kontrovers eller att supportrar gör någonting så det sprider sig. Så på något sätt man är väldigt medveten att jo, det här finns en möjlighet att jag kommer att bli en del av historien. Samtidigt som varje typ referens, symbol, personen som dyker upp från historien, det är använt på specifikt sätt för att kommunicera, för att bygga en identitet eller för att hålla motståndare. Och det skriver olika forskare att det är inte att man bara visar vad historia är. Att du tar den här historiska bit från den gamla kontext och pratar om den nu. Du gör alltid någonting med det. Du anpassar dig. Det är inte en slump att det dyker upp just nu. Det är någonting där som du vill visa och koppla till någonting. Och klubbarna ofta, nu för tiden, svenska klubbar pratar mycket om tradition och historia och att de har funnits med 100 år. Och det är ju fantastiskt. Och, alltså jag brukar säga det, alltså nu jobbar jag i Finland, så jag säger det att Djurgården är äldre än Finland. Till exempel. Och det ska betyda någonting. Att de kunde finnas så länge den här, och, i samhället. Men det är inte för att bara visa att man är gammal. Det är att visa att jo, vi ska vara här. Vi måste vara här för att vi har funnits för så lång tid. Eller jag hade den här diskussionen när Malmö FF spelade i Champions League. Och en supporter säger alltså, jo, men vi kom 1910. Vi tillhör den här gänget. Vi måste vara här. Bara för att vi har historia. Om vi nu pratar om fans, supportrar, så tycker jag det var en fin liknelse. Eller du beskriver fansen som magiker. Som genom ritualer skapar identitet. De hjälper sitt lag framåt. Vilket är extra viktigt i en ett sammanhang som fotboll där så mycket är så osäkert. Mm. Och jag tänkte på, om man tar vidare den metaforen, så pratar man ofta om fotbollsarenor som grytor. Eller en häxgryta. Och då såg jag framför mig hur fansen rör om i grytan, liksom som en ritual, så där att man skapar den här stämningen kring arenan, kring dramat. Ja. Du skriver också att i fansens historieproduktion är allt tillåtet. Och där tycker jag är intressant med skillnaden mellan hur klubbarna officiellt, alltså skapar sin historia genom, du skriver, etablera museer eller souvenirbutiker och så vidare. Medan då fansen, de står ju lite grann utanför det där. De kan göra lite vad som helst. De kan gå ut på stan och klistra upp klistermärken och så vidare. Och de håller på med saker som ibland hamnar i någon sorts gråzon för vad som är lagligt och inte och så där. Och det känns som att det är en väldigt tydlig skillnad där. Alltså fansen får en större utrymme på något sätt att uttrycka sig. Mm. Det är väldigt intressant vad du påpekar, att de har olika möjligheter, och klubben kan bli en fiende på något sätt mot supportrar också. Så det är inte så klart vem är klubben, vad är klubben, och supportrar kan säga att det är jag. Det är inte spelare som byttes varje säsong, det är inte styrelse, de byttes också. En arena kommer och försvinner och man kan byta även plats, men vi är klubben. Och det är en ganska modern utveckling, och även om fansen säger att de är mot modern fotboll, så den här möjligheten att ha
mer inflytande på något sätt, mer makt. Samtidigt som det känns att man tappade ganska mycket av den lokala. Det var möjligt precis på grund av modern fotboll. För den här identiteten blev kopplat mer till dem. Och klubbarna, jo, det igen, det är den här process och dialog. Vad kan vi acceptera eller inte? Och det är olika från grupp till grupp. Hur de står, på vilken beteende, vilken bild av sig själv vill de ha. Så till exempel Malmö var väldigt försiktig att... Alltså genom typ de sista 20 år, det var några tillfällen där supportrar från många klubbar och med klubbarna kritiserade Svenska fotbollsförbund och media och så vidare. Och till exempel Malmö var inte med i en sånt. Nej, de inte. Elena Vilkors trappa kom förra året och jag polisade att nej, vi kan inte acceptera bengaler och så. Det blev ganska hårt. Så till exempel det var styrelse i AIK som kom med debattartiklar. Så, och nej, det kan ni inte göra. Så hur man skriver sig till en specifik supportidentitet, det är också lite skillnader mellan klubbarna. Och de vill jättegärna acceptera hjälp från supportrar, men de vill ha också lite kontroll. Så samtidigt som man säger att men om man investerar känslor och visar sina känslor, hur man kan bara bromsa för att någon säger åh nej, det var för mycket. Så det här är inte lätt, för man är beroende på dem. Men när gruppen blir typ upprörd, så hur ska man hantera detta? Så det har varit väldigt fram och tillbaka. Så om man säger nej, men vad jag så påtrag, de menade det bara på skoj. Till att nej, vi ska inte acceptera detta beteende. Ja, berör inte väldigt mycket vad meddelande, vilken kontext det var och så vidare. Ja, för det finns alltid den här spänningen på något sätt mellan de här olika grupperna, alltså som du säger att man kan nästan, de interna stridigheterna kan ibland vara lika starka som mot de yttre motståndarna. Jag undrar det här med hur viktigt då myter och mytbildning är för klubbarna. Alltså vad använder man sig av för att skapa dessa myter? Alltså du pratar om allt ifrån enskilda legendariska spelare till klassiska motståndare och så vidare. Hur skapas dessa myter? Alltså på något sätt, fotboll är för mig en jättebra exempel hur det fortfarande fungerar. Alltså vi ligger ganska länge fram i den här samhällsutvecklingen och så. Men vi har fortfarande drivet av berättelse. Det är berättelser som är väldigt viktiga. Och det finns i många, i mycket forskning, att vilka roller det finns att ha och hur man kan anpassa dem. Så man har den medhjälpare, man har hjälte, man har alltså The Quest till exempel. Och de har fungerat så ofta i olika slags berättelser. Så när man ser, eller man ser en spelare till exempel som på något sätt passar, så man kan hoppa på det direkt. Inte på att typ medveten tänka. Det var en forskare som skrev att vi är omedvetna för saker leva mytiskt. Och det, alltså jag gillar inte det totalt. Jag tror det är lite... jag skulle inte säga så direkt. Men att kunna kommunicera sig och sin identitet och klubben i den här flow. Så du måste ha en berättelse. Och ibland kan olika händelser eller personer passa i. Och sen man kan berätta dem, man kan på något sätt tvinga dem att sätta sig i den här rubriken, att du är den. Och sen man använder den vidare. Så på något sätt det är lite som att skapa någon mönster som är typ refreshed. Och sen så man kan gå det vidare. Och nu började jag tänka på den här system i Japan
med Shinto-tempel, att de återbyggde varje 20 år. Inte för att den här strukturen är viktig, men hur man gör. Och här det är lite samma, som tog det så mycket folk och så många matcher. Så man kan typ göra det om och om igen. Och kunna kommunicera på olika sätt. Och de senaste åren det kom olika innovativa väg att kommunicera som klistermärke eller som tifo till exempel. Som har blivit en fantastisk folkart. Och det är inte bara min uppfattning. Jag pratade med personer från det var Stockholm museet. Och de ville typ spara någon tifo. Men det var typ men vi har inte plats och det är så stort och just den här, men det är bara fotboll. Men med internet, med olika ja, Twitter och Instagram och så de blir starkare för det är lättare också att visa hur vi gör och vad vi gör. Avslutningsvis så måste jag ju fråga, vi har ju ett mycket ovanligt år, vi som är fotbollssupportrar på olika sätt är tvungna att se de här matcherna nu utan publik och tomma läktare och så vidare. Vad händer med den här historieproduktionen, alla myter, alla narrativ, nu när fotbollen måste spelas utan publik? Och alltså det är totalt tråkigt och jag hade faktiskt en mardröm att man kommer, alltså på riktigt, aldrig mer kommer man kunna vara på ståplats och sjunga. Och jag tänkte nej, alltså jag vaknade i skräck. Men det har blivit både intressant och konstigt. Alltså för det första så jag tror att det visar ganska tydligt hur mycket av en lek det är. Alltså, vi kan inte läcka, så vi... Okej, vi läcker inte. Samtidigt som man saknar, så det är inte någonting att behöver vi på riktigt. Eller jo, alltså men det är så klart, man behöver det. Men man ser hur det är baserat på att vi alla kommer på det. Alltså, jo, det ska vara detta. Det är inte en integrerad part av ett samhälle. Och sen, ja, men de berättelser och så. Supportrar har hittat som tur många olika typer av beteende för att upprätthålla den här förbindelsen med klubbarna och visa att vi har fått varandra klubbar. Samtidigt som jag följer på internet på Facebook olika informella organisationer. Så istället för att ha reportage om matcherna som pågår. Så de går den dagen 2018 om man visar fina bilder. Så det är typ, kom ihåg, vi gjorde det. Och i Sverige, det har varit mycket typ, att samla pengar för sina klubbar. Det var de schlasonkort, jag tror det var Elfsborg som hade det. På AIK man kan köpa fiktiva biljetter till Örebro eller Norrköping och typ fylla in bussarna, hur många bussar vi har. Ja, såna aktioner kom ganska mycket. Det är också i Hammarby, typ hej, kan vi samla så mycket? Nu kör vi. Och det är väldigt intressant att se att man får saker bidra i alla fall. Samtidigt som de också försökte visa sig i hela coronapandemin. Och det var det kom rapporter från olika platser i Europa. Också i Stockholm det var AIK hade en svartgod låda, matlåda så de levererade till sjukvårdspersonalen. Och i andra länder till exempel det var att okej, supportrar kommer att hjälpa flytta en del av sjukhuset eller någonting sånt. Och det skulle de kunna göra bara som kompisar. Men de menar, men vi tillhör klubben och det gör vi. Och så, det visar samtidigt hur bra organiserat och hur tätt det är att vara. Kanske det mest intressanta exempel som jag hittade, jag har en bild på det, för jag samlar på klistermärke. Och jag hade jättemycket tur, jag var i Rom i februari, i början av februari. Så jag tror det var typ den sista veckan som man kunde typ resa. Och, ja, och sen det blev vad det blev. Och där kunde man se klistermärke i färger av
Roma, klubben. Och det var texten Corona. Det var så coronavirus. Och det var så intressant och det var så, alltså, det var fortfarande skoj. Och så man måste komma ihåg det, just då, det var typ, alltså viruset var där borta i Asien och man kunde skratta. Och sen vad hände i Italien? Jag tror inte det var så mycket skoj längre, men just det att, och det visar någonting, att de var så snabba att ta den referens och använda den direkt. Och det var roligt. Alltså man kollade den, okej, det var bra. Boken heter alltså We Can Make New History Here. Rituals of Producing History in Swedish Football Clubs. Katarina, stort tack för att du var med hos oss idag. Tack så jättemycket.